Lite torrt. Inte men, så fett. Ja, men. Och så samma. Ja, jag. Laying down smoke. Det blir länk. Fire in the hole. Fredrik Björn. Det är A, det är A. Mm. Ja, bomben i mitten. Ja, du är där fyra pers. Du får ett ace eller? Ja, kan ta det, han är... Inget han. Jag smokar länken där bara. Helt värdelös smoke, men den ligger där då. Vart? Jag såg jag inte. Asch. Jag har ingen aning. Iset! Baba! So strong! Hey,